Alltså det är klart att får man lite solsken nu så blir man ju extremt glad. Och det är ju skillnad. Det är 11 grader nu och regn. Och när solen kommer fram så blir det 16 grader. 17 grader kanske i skuggan. Det är en väldig förändring. Och i solen blir det jättegott och varmt. Så att det är två skilda väder det här vädret. Och om det slutar blåsa och så tittar solen fram liksom. Så det är det enda man trånar efter nu, sol. Men har det inte varit vädervarning för snöstorm och svåra trafikproblem så är det som nu då vädervarningar för kraftigt regn och blåst och översvämningar. Och det är klart att det är vi lite trötta på nu faktiskt. Mest du tror jag. Mest jag. Det är du som stör det mest. Ja, vilken jäkla trevlig lunch vi fick alltså, det måste jag säga. Och det är lagom temperatur, det är i alla fall inte för kallt. Jag vet inte vad det är, 15 grader kanske. Vi har suttit ute på utservering och käkat supergoda musslor med pommes frites. Riktigt sådana här frasiga pommes frites, ni vet, som, ja, perfekta var de. Fan vad det har regnat i 2 dagar nu. Dygnet runt har det regnat. Jag kör lite framåt då. Är den borta? Alltså? Vad kul. Han frågade vad vi hade varit och vad vi skulle. Nej. Han frågade om jag vad kunde. Så sa jag, we're just passing by. Så. Det var otroligt trevligt. Vad roligt. Det var jättebra i huset. Jaså? Jag tyckte vi skulle åka till Portugal för skaldjuren var så goda. Herregud vad pratsam. Ja, jag tänkte på en sak när vi lämnade den här ställplatsen vi var på nu. Och det återkommer hela tiden. Det här som jag har visat några gånger där man tömmer toalettanken. Och här var det alltså riktigt illa. Här har någon tömt toatanken rakt ner på gallret. Så det var väldigt mycket på det här. Jag filmar inte det mer nu. Jag har gjort det 2 gånger. Det är mycket för att belysa det här problemet. Och jag vill inte tro att det är fransmän som är så jävla korkade. Utan nu är, det har varit i Frankrike. Ja, det kanske har, det var ju Tyskland också förresten. Nu har det varit varenda gång. Ja, nu har det varit i princip på alla ställen. Och jag förstår inte. Det känns som nonchalans. Från min sida så känns det som att det är ren jävla nonchalans. Men å andra sidan tänker man kan inte vara så dum så att man själv vill komma tillbaka till ett ställe där det ligger så, ser ut så på tömningsstationen. Och då vill man ju göra rätt för sig tycker jag. Nej, jag blir riktigt irriterad alltså. Jävla idioter. Han med den där hopfällbara husvagnen kom. Jaha. Och så sa jag, pass på sa jag någonting. Très bien sa han då. Turn right, then bear right. Pass på. Ja, där. Ja, så han inte trampade i det. Han skulle ta vatten i en kastrull. Mysigt. Och stå och titta på det bredvid. Saint-Cyprien is a very beautiful resort, står det. Direct view of the harbor and its pleasure boats. A laundromat and pizzeria 30 meters from entrance. Ja, vi tuffar på här i 90 kilometer på franska betalvägar. Och de är fantastiskt fina. Det är väl det som är fördelen med att betala. Jag ligger i 90 och det är uppförsbacke och det kommer långtradare och ska förbi. Och så när det börjar komma på toppen av uppförsbacken så segar det nästan alltid för dem. Men nu kommer han om mig. Och så ska han in precis framför såklart. Men vi ska stanna någonstans och handla idag så jag får köpa ett par bilar så jag kan trösta mig med ett par bilar. Är det bara det som behövs så ska vi definitivt göra det. Ja. Och så lite ömhet och kärlek från dig så blir det jättebra. Vi får väl se om det förtjänar det. Men sen nu åker vi ner mot spanska gränsen. Vi får se om vi tar oss in en liten bit i Spanien kanske och hittar en Kina-butik. För jag skulle vilja handla några saker som hade funkat bra i husbilen. Bland annat min pall som jag lyckades att glömma i Tyskland. Och lite skoförvaring och sånt där hade varit för jäkla käckt alltså.
Fan vad märkligt. Precis när vi pratar om det så började det tjuta i Carolas mobil. Och vi undrar var fan ljudet kommer ifrån. Och det verkar ha kommit en varning. En vädervarning. Inte jag skulle se. Jag ska översätta det. Vi gör en skärmdump. Varning om nödsituation. Extrem står det. Meddelande från Aude prefektur. Evakueringsorder. Marusan och La Mayol-distriktet. Översvämningsrisk från Vejuretbäcken. Om du bor i ett enplanshus måste du åka till Narbonnemässan så snart som möjligt. Om du bor på övre våning ska du söka skydd där. Följ myndigheternas instruktioner som sänds på radio, tv, sociala medier och officiella webbplatser. Stanna på en säker plats. Myndigheterna meddelar att varningen... Tills myndigheterna meddelar att varningen är över. Älskling. Fan, vilka fina områden vi åker in i. Mm. Vad är denna värld på väg egentligen? Mm. Är det inte Donald Trump så är det vädergudarna där uppe som ställer till det. Ja. Det är lite svårt att se, men på vissa ställen ser man det tydligt att vi åker faktiskt förbi det området nu i Narbonne där det brann i fjol vid den här tidpunkten. Och det var ju när vi skulle hem. Vi skulle Nej, det var på sommaren där med. Ja, på sommaren var det, förlåt. Det var ju när vi skulle hem. Då skulle vi åka förbi här egentligen. Så fick vi ändra våra planer och åka över Pyrenéerna. Och nu såg man tydligt på vissa ställen här där det brann. Det var helt nedbrunnet och svarta träd längs vägen. Och då slog det oss liksom, fan det var ju när vi åkte hem. Jag hade glömt av det. Men jag tror markerna har en jäkla förmåga att återhämta sig efter branden. Alltså. Är de la Palme. Vad har vi gjort för att förtjäna det här vädret? Jag vet, jag måste ha gjort något hemskt. Ja, nu är vi ju nära som fasen för nu känner jag igen på bilderna där. Den är ju inte riktig nu, men vi kanske inte fick ställt Jag fick exakt. inte ställplatsen. Om 100 meter, okej. sväng höger till Kwai Arturimbo. Här är det inte avstängt eller? Sväng höger till Kwai Arturimbo. Oj, vad mitt i marinan hamnar vi nu. Sväng höger. Vänta, ta ut svängen lite älskling. Du står ju Ja, där. det ser, jag bara kolla. Det ser väldigt smalt ut. Du måste ta ut lite. Om 400 meter, fortsätt rakt fram. Oj. Ja, jag tror inte den var så brant. Det var precis, ja, men jag grejade utan att toucha den. Ja. Vi ska längre fram och så till höger. Titta vad båtar älskling. Kolla vad brunt det var i vattnet också. Det är mycket skit som forsar ner Och där. du ser bryggorna nu, det är ju flytbryggor. Jädrar vad högt upp de är bryggorna. Det är högt vatten. Oj, jävlar vilken lyxjakt det låg där ute. Häftigt. Fan vad kul om det rättar till sig lite vädret. Kan man gå och titta på lite båtar här. Imorgon ska det vara okej. Kan vi stå kvar här någon natt kanske? Ja, den är en tomte. Jag har inte fått bort den. Oj, vad det gungar i seglen eller masterna. Nu ska vi se. Du vi ska ner här? fortsätta där och så till höger. Eller var det där? Ja, kanske. Jag tror fan det var det. Och man kanske kan köra in här då. Man kör ut där. Nej, där borta. Ja, det borta är det. Men då står de här med då. Det här är en vanlig parkering antagligen. Men billigare att stå här. Men där får vi ingen ström och så. Nej, där är det inhägnat vet jag.
Oj, vad Oj, vad båtar. båtar det var. Jäklar. Här har du någonting att titta på. Vilken stor marina. Sen var det någonting man måste registrera sig för att komma in, men det var det värt, stod det. Så jag vet inte riktigt. Fortsätt rakt fram. På den här Sedan ligger ställplatsen? destinationen till. Är det sånt krångligt? Ja, men älskling, nu Vad får du väl bilar för det fan var, vara glad eller? att det finns någonting som är öppet. Ja, det var det. Men det finns plats. Vilka stora fina bilar det Tror var. du man tar en biljett där nu eller? Nej, jag tror att du måste registrera dig. Ska du ställa dig på sidan bara först? Och så får vi läsa. Ja, går du ut och läser då? Nej, jag förstår inte. Fin var jag på väg att säga, men den låg ju jävligt bra den ställplatsen och den ser modern och trevlig ut. Så att det kan ju bli bra där inne om vi har lite tur och lyckas komma in också. Nu står Carola i spöregnet där ute och tar reda på hur fasen man gör. Äntligen, efter 20 minuter tog det nog fan att få till det här kontot. Helt otroligt. Han har kört upp på kanten för att han inte ska luta framåt, ser du. Ja, Du kanske kan ta fram klossarna, Vira. är det mycket vatten där framme? Nej. Ja, den här. Ska vi göra det? Ja. Ja, för det är ju inte... Det är ju ganska trångt där, så... Får vi se Kör inte som ända det blir. fram då, eller? För då måste vi klossa upp Det är oss. en del vatten där. Ja. På Aldi brukar man ju inte få så jäkla bra bröd, men de hade färskt bröd där. Lite grann, så jag köpte en sån limpa. Så nu har jag fryst in halva den och så en halva på utsidan så att säga. Så jag får lite frukost imorgon. Sen så köpte vi Dolce Gusto kaffe. Barissimo heter märket. Dolce Gusto kapslar. 16 kapslar för 2,59 eller 2,69 och det är ju faktiskt bra pris för 16 sådana kapslar. Dolce Gusto original kostar ju 5 euro. Sen så kanske det är lite godare det kaffet, men vad fasen, det är... Så länge kaffet är helt okej, då köper man hellre det för halva priset. Och det var lite mäckigt att lyckas med den här appen kan jag väl säga. Eller appen, men det här programmet. Man skulle in och skapa ett konto för att komma in på den här ställplatsen. Man var tvungen att gå in på en sajt, skapa ett konto. Och så sen fick man betala med kortet då. Och första gången lyckades vi inte med kortet, utan vi fick börja om och göra om alltihopa och så gick vi till slut. Så nu är vi här inne och här står vi uppe på en höjd, så när det gäller översvämningar och sånt så förhoppningsvis har vi klarat oss rätt så bra här uppe. Sen så vet man ju inte hur det blir där nere när man ska åka. Men det ska bli bättre väder imorgon hoppas jag. Det ser så ut på väderprognosen i alla fall. Så att, det känns lovande. Fint väder här med en hamn och lite restauranger och grejer. Det är ju trevligt. Det är ju görtrevligt. Och så kanske lite sol. Tänk om vi har sån tur. Vi får se imorgon. Nu ska vi ha espressokaffe. Dolce Gusto. Vi har ju kört inte Tassimo utan vad heter de? Ja, en annan typ av kapsel. Ett bra tag nu. Men eftersom man kan välja vilken kapsel man vill ha på våran espressomaskin så ska vi köra Dolce Gusto. Och sen så hittade Carola några små goda bullar här också. Kanske, jag vet inte om de är goda, som vi ska ha till kaffet. Jag äter lite lunch nu. Rester från gårdagen. Lite kyckling med currysås. Uppe på en sån här macka då, som jag ska ha till från den limpan jag köpte idag då. Och det var jättegott. Så att, och sen ska vi bara sätta oss och koppla av och titta vad som händer runt omkring här. Det spöregnar fortfarande. Så jäkla tråkigt väder. Och så vägarna in hit som var avstängda överallt. Vi var inne i bostadsområdet och snurrade runt med... Det är ganska stort att komma med en husbil inne bland bostäder och ja. Men till slut så hittade vi och det gick bra. Blinier tycker jag är ett konstigt namn.
jag tror att det har regnat nu konstant i mer än 3 dygn. Man tappar räkningen alltså. Och det ni såg där, det är 15 kilometer därifrån. Bara en liten bit bort igenom här. Ser förmodligen likadant ut i omgivningarna runt oss också på vissa ställen. Och det var väl så att säga en av orsakerna till att flera vägar var avstängda när vi körde hit då. Så att jävla massa regn och såklart också då problem som det medför då. Nu står vi uppe på en höjd här så att, och så slutar det ett par meter ner till hamnen här. Så sätt så står vi ganska bra, men här är en trottoarkant och grejer, så här är jättemycket vatten framför bilen, eller ja, vad heter det, ramperna som jag har kört upp på, de är mer eller mindre täckta av vatten, så vattnet är på väg upp precis vid hjulet om man säger så. Så det är väl en 20 centimeter vatten längst fram. Men nu säger väderprognosen att imorgon ska det bli bra väder. Det ska inte regna och till och med lite sol. Och redan ikväll, sent ikväll, så ska regnet bedarra rejält. Och det hoppas vi. Det här smattrandet som är nu, det har man ju haft nu i mer än 3 dygn. Och sen innan det så har det ju varit regn från och till också. Men nu har det varit konstant i 3 dygn kan man säga. Med uppehåll någon minut emellanåt. Nej, det är helt sjukt. Det är helt sjukt det här alltså. Det var inte riktigt det man ville ha när man åkte och skulle utforska Frankrike. Men här är fint. Eller fint, men det är lite speciellt här. Det är en stor marina och det är den miljön runt omkring med massa restauranger och lite små butiker och sånt där. Och så här mycket båtar, jag har aldrig sett en sån här stor hamn någon gång tror jag, för att den sträcker sig bort igenom mot bägge håll där vi står nu. Det är så stort så det är inte sant. Men jag hoppas att vi får ut och promenera imorgon ordentligt och se oss omkring här. Kanske äta en god bit mat på en restaurang också. Ja, och sen när det gäller att fördriva tiden så finns det inte så jäkla mycket att göra. Jag sitter här och jobbar vid datorn. Och där har jag att göra. Så sätt så blir det ju en del gjort nu då. Det är ju bra. Det är ju skitbra. Öppnat fönstret här nu. Och jag tror faktiskt det är första gången jag öppnat det här fönstret. Och vi har ändå haft bilen några månader nu. Det säger ju en del om att vädret förändras successivt. Äntligen kan vi öppna fönstret. Här är ju faktiskt ett fack här innanför, så här kan man liksom trycka in jackan. Ja, det funkar ju. Så behöver inte den hänga, regnkappan behöver inte hänga inne i bilen, utan då kan den hänga här ute. Så har vi regnkappan där. Den är inte känslig heller. Det var nog smart, tycker jag. Nu har vi hamnat på en uteservering och det är första gången, tror jag, som vi sitter ute så här. Men nu ska vi ha mat. Och jag tror att det blir musslor faktiskt. För de har 3 eller 4 olika varianter av musslor här. Med pommes frites. Vågorna slår över piren där borta.
Are you serious? Nej. Yeah, there's a swimming. Vi shoppar det så. Det var ingen skit under det. Tänk alltså, vi har fast inte haft sol på jag vet inte när vi hade sol sist. Jag kommer inte ihåg det. Vi har haft så lite sol så att man kommer inte ihåg när det var. Och det har varit nästan bara regn hela tiden nu i en vecka. Och i 3 dygn har det spöregnat konstant alltså. Det förvånar mig att det inte är mer... Alltså att det inte är översvämningar här. Det förvånar mig. Så jäkla mycket båtar i den här marinan alltså. Helt otroligt. Det är synd, idag blåser det... Kanske inte kul, men det blåser som fasen. Det hade varit gött om det bara vinden la sig lite. Men vi får se, vi kanske stannar någon dag eller några dagar till här faktiskt. Det står jäkligt bra på den ställplatsen. Nu har vi vänt bilen idag med rumpan bakåt, så vi har soffan emot hamnen som man ser ut där istället. Ja. Nej, jag vet mig. Si. Merci. Et à l'accent, c'est bourgeois même du pain. Vad sa han? Ja, pan ja. Det är samma som på spanska. Pan. Tu peux débarrasser les 2 dames de la 10. Oops. Merci. Salade de chèvre. Wow. Fy fasen vad gott. Alltså, jag kan tänka mig lite majonnäs i och för sig. C'est vraiment gros. Les Ja, men jag ska förstöra lite det där nu med bredjäst och grädde. Det här var gott. Ja. Proffsätarna använder ju en sån här och plockar ut musslorna med. Så här. Ja, ett skal, ja. Det kan man ju göra. Om man vill. Jättegott. De är fräckare om båtarna där borta. Fasen vad fräcka de är. De är ute och kappseglar med de här gamla, de här färgglada träbåtarna. Ja, nej men det blev en jäkla god lunch alltså. Och jag menar, solen har kommit fram. Och det är lagom temperatur, det är i alla fall inte för kallt. Jag vet inte vad det är, 15 grader kanske. Vi har suttit ute på utservering och käkat supergoda musslor med pommes frites. Riktigt sådana här frasiga pommes frites, ni vet, som, ja, perfekta var de. Och jag tog med grädde, musslor i grädde, och Carola tog den traditionella vägen så att säga. Nej, så att det har varit kanon. Ingenting att klaga på. Det är så mycket båtar här. Enormt mycket båtar. Nu ska Carola gå och kolla på en mäklarfirma här, vad det kostar att bo här. Eller inte vad det kostar att bo, utan vad det kostar att köpa en bostad. Vi får kolla på det.